Bakom mig har vi Kia Optima Sportswagen. En för Kia alldeles ny bil i segmentet. Exklusiv, säker, har redan belönats med 5 stjärnor i Euro NCAP. Lägger vi till då också en baksäteskomfort som torde attrahera allt från små barn till stora klumpiga karlar. Bilen vi ska titta på idag är en så kallad GT-Line. Intressant är också att det kommer att komma ett GT-utförande med en 2-liters turbomatad bensinmotor som utvecklar inte mindre än 245 hästkrafter. Ytterligare under 2017 kommer Sportswagen även att komma i plug-in-hybridutförande. Tittar vi på lite designdetaljer så känner man verkligen igen att det är en Kia. Tigernosen karaktäriserar bilen. Vi ser också att den binds ihop med LED-strålkastaren här på ett snyggt sätt. LED, både snyggt och effektivt. Tittar vi sedan på sidan på bilen så ser vi en väldigt snygg avsmalande taklinje. Ibland är det så att man har händerna fulla med saker, som i det här fallet en stor kylbox. Jag tar mig bakom min Sportswagen här och helt automatiskt öppnas bagageluckan. Jag har alltså gjort en inställning i bilen där jag vill ha den funktionen. Nyckeln har jag i fickan. Vi ställer in kylboxen och vi kan numera ansluta den i ett 12-voltsuttag i bagageutrymmet. Vi kan ju inte lämna kylboxen så här alldeles lös, utan den vill vi ha säkrad. Fram mot baksätet sitter en smart aluminiumbygel här som vi kan säkra lasten med. Så den sitter alldeles utmärkt. Mer värt att nämna här bakifrån. Baksätet går att fälla 40-20-40 eller individuellt, alltså på alla platser. Vilket kan vara väldigt smart om man har till exempel långa skidor eller kanske en barnstol i bilen. Man kan också fälla väldigt smidigt med ett enkelt handgrepp här bakifrån. Igen med luckan, och då ser vi ytterligare designdetaljer bakifrån. Jag tänker på att titta på bakljusen. Ser man dem lite från sidan så här, så ser man att de är riktigt skulpterade faktiskt. Dubbla avgasutblås och en riktigt snygg diffuser här på GT-Line. Ja, det höjer utseendet. Som jag sa i början på filmen ska baksätet vara väl tilltaget. Det är någonting vi måste testa. Som ni ser, vi har satt in en barnstol, och det är faktiskt så att det inte alltid en barnstol får plats i en modern bil. Men som sagt, det är väl tilltaget utrymme. Ytterligare saker för både barns och vuxnas välmående. Det sitter ett solskydd som alltid följer med bilen. Väldigt smidigt. Jag ser också att det finns sätesvärme på de yttre sätesplatserna bak. Och ytterligare en sak på centerkonsolen där nere. Det sitter en USB-port så vi kan ladda allting smidigt. Det är ju så att jag är 1,90 lång. Det ska bli kul att se om jag får plats i bak också. Det är väldigt ovanligt att jag har så här mycket benutrymme kvar. Man kan nästan tro att vi har fejkat här. Men det ska visa att så inte är fallet. Nu är det dags att provköra bilen. Och det är alltså min föreställning som jag har utgått ifrån. GT-Line är utrustad med otroligt fina stolar, läderklädda med bra sidostöd, ger en behaglig komfort när vi åker. Läderklädd ratt, ett Kia-signum, är ju självklart att den också är uppvärmd. Tittar vi på växellådan, en 7-stegad så kallad DCT-låda, en dubbelkopplingslåda som är väldigt snabb och dessutom väldigt bränsleeffektiv. Till det har man kryddat här då med paddlar för att göra körningen faktiskt ännu sportigare. En sån här ganska mörk kulen höstdag så är det faktiskt skönt med den här funktionen. Titta, ett stort panoramaglastak som släpper in behagligt ljus i bilen. En varm sommardag så är det skönt att den också är öppningsbar. På mittkonsolen på bilen så ser vi en väl tilltagen 8-tums skärm som nu visar navigation. I navigationssystemet finns också möjlighet att se väderleksprognoser, hastighetskameror, trafikinformation och annan övrig information som kan vara nyttig att veta. Ljudsystemet i bilen är riktigt, riktigt bra. Harman Kardon har levererat ett riktigt fint ljudsystem med inte mindre än 8 högtalare och dessutom Clarify-teknik, vilket gör att alla inkällor låter väldigt, väldigt bra. Bilen är utrustad med ett optiskt system, en kamera som känner av inkommande hastighetsangivelser.
Precis där så ändrar den alltså från 80 till, just som vi gör här, 60 km. Bra, så att man alltid har rätt information vilken hastighet som gäller just där man åker. Kia Optima Sportswagen är utrustad med en så kallad döda vinkelvarning. Nu har jag en bil i döda vinkeln och då lyser det en fast orange symbol. Skulle jag nu göra en missbedömning och börja blinka och ta mig dit, så förstärks den här varningen för mig och bilen berättar verkligen för mig att dit vill den inte att jag ska köra. Bilen är utrustad med ett så kallat aktivt filhållningssystem. Alltså inte bara med ljud varna oss om vi skulle lämna. I det här fallet, titta, jag släpper ratten nu och bilen själv kommer att korrigera och att hålla bilen mitt i filen. Dock ej att förväxlas med någon autopilot, för har jag inte hållit i ratten på ett tag så får jag en varning. Släpp inte ratten, står det framför mig. Den har också något som kallas för autobroms. Autobroms är någonting som känner av hela tiden hinder framför. Vare sig det är personbilar eller till och med faktiskt även fotgängare. Så skulle nu framförvarande bil ta ner tempot en aning inför rondellen, så kommer jag att få en förvarning om detta, så att jag bromsar innan. Skulle inte jag bromsa, så skulle bilen bromsa helt automatiskt. En funktion som jag tycker är väldigt, väldigt kul i bilen, det är ju parkeringsassistenten. Och inte bara sensorer, den kan till och med utföra hela utförandet. Den åker nu konstant och söker information om var det kan finnas en ledig ruta. Den har hittat en. Jag backar och sen rör inte ratten, säger den. Titta här. Den vrider sig in. Den rätar upp ratten och den vrider tillbaka. Backkameran ser ni också, 8-tumsskärmen. Parkeringssensorerna börjar ljuda för mig. För växelväljaren till drive. Och den rättar till och med in den. Ser ni? En helt perfekt fickparkering. Vilken assistent! Mobiltelefonen är ju en naturlig del av vår vardag idag och den är väldigt väl integrerad i nya Kia Optima. Vare sig man har som här en Android eller kanske en Apple-produkt, så finns det både Android Auto och Apple CarPlay i systemet för att man väldigt väl ska kunna känna igen sig. Ytterligare saker då. Självklart kan vi Bluetooth-kontrollera telefonen och streama vår favoritmusik till exempel. Vi kan ju ladda via USB-porten eller, varför inte, titta här, ladda helt trådlöst, häftigt. Har din telefon inte den funktionen, så kan man köpa till ett ganska enkelt skal till exempel för att just kunna nyttja den fantastiska möjligheten. Om vi ska ringa in Kia Optima Sportswagen, så är det en bil som är tyst och behaglig att köra. Den är säker. Den är full av smarta funktioner som kommer att göra din färd med bilen mycket, mycket behaglig. Det är snart mörkt ute också. Den är utrustad också med en helljusassistent. Kameran i vindrutan känner av inkommande ljusflöde, bländar av och på helt automatiskt. Lägger vi sen till ett bagageutrymme och ett baksäte som är väl generöst tilltaget, så har vi en väldigt, väldigt komplett familjebil. Jag tycker absolut ni ska ta er till den närmsta Kia återförsäljare och ta er en provtur. Till dess, ha det bra!